Hej med sexiga gamlingar, det är idag inne på ciscofast.com. Vill du testa sidan, gå in här och skriv in min promokod svenskdrama för att få en gratis case att öppna på sidan. Klicka på activate och vill du spela kan du gå in på refill. Här kan du skriva in även min promokod svenskdrama för att få en 10% deposit bonus som vanligt. Klicka på activate, du kan lägga in via krypto där du får upp till 5% extra bonus. Du kan gå in, lägga in via CSGO skins och massa andra alternativ. Nu slänger vi oss in i dagens video. Som ni ser här boys så är det Merry Christmas event. Så om vi klickar här på participate så kan du göra Christmas quests för att få candy canes. Och de kommer i olika färger. Och med att du gör det man ska göra i de här olika questsen så kommer du kunna öppna lådor och sånt, vilket är riktigt nice. Men jag tänker så här att här är lite nya Christmas cases. Jag tänker vi testar den här för $20 styck och smäller upp en jävel. Let's go. Så att, det här vet jag inte riktigt vad detta är. Jag tror att det är någon bar som rullar och desto mer man öppnar så kan man få någonting. Vi testar att öppna tills vi får upp hela candy canen till max helt enkelt. Vi får foul, ganska dåliga grejer. Jag tror vi behöver öppna en eller två lådor till för att kunna ta den här. Också ganska dåligt. Vi vaskar. Oh, nu vann vi någonting här. Ska se. Okej. Säljer dem. Take. Vad får vi? Oh, man får en free. Man får en free case. Let's go. Oh. Ja, det där var ju inte så jäkla bra då, man. Okej, boys, vi kör en liten case Battlerino, Madarino. Vi smäller upp denna och kollar vad vi kan hitta här. Nu åt oss ta Blade Runner, Control, Need for Speed, Fuse. Vad kan vi ha mer? Onigawara och avslutningsvis en Predators fail eller någonting, vet inte vad den hette. Men let's go, 311 coins. 5 stycken lådor, let's go. Boom, första, print, code red heter den. Så, control, yikes, det där är skit. 80 lådan, need for speed, nej, yikes. Vi är på $50, våran motstånd. Oh, den där M9 hade varit något. Han tar ledningen och... Oh my fucking god. Oh my god. Botten vinner 1,2k. Nice. Okej. Yep. Tjena. Det var det. Okej, boys, vi går över till lite Taurano. Let's do this. 100. Boom, play. Hello. Okej, boys, vi är tillbaks till caserna. Vi ska ha en revenge för att förra gången gick det inte så bra. Vi smäller in lite cases här. Bingi bongi, bangi bangi. Och vi har 284. Let's go. Boom. Nu kör vi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 lådor. Let's go. Boom. Första, scouten. 25. Bra ledning. Andra, yikes. Väldigt, väldigt dåligt. 30 coins. Oh my fuck. Alltså... Please bro, han får max item. Alltså va? Oh my god. Ja. Ge en assemann också. Please bro. Oh my god. Alltså. Mannen. Okej. We are chilling boys. Från 1k till 300 coins. Wow. En red line. Thank you very much. Vi får helt enkelt recreata den. Det är inte mycket annat som... Alltså, jag fattar inte. Vi har ingen tur. Vi vinner ingenting. Hello. Please, bro. Please. Muertos. Nada. Zero. Oh. 44, 50. Okej. Kan vi få kniven? Ja, vi fick kniven. Let's go. Så ja. Bra början. Oh my fucking god, bro. Du driver du med mig? Please. Please, bro. Vi har 10 coins ifrån. Please, bro. Please bro, don't fuck me. Oh my fucking god. Nej. Ja! Hoho! Oh my god, det där var tur. Holy fucking smackaroni. Jesus Christ. Okej, boys, nu kommer vi köra en sista case battle. Den här kommer vara banger och en riktigt riktigt big one. Hunter, Delta, Shield Blood, Legendary. Vad finns det mer? Reborn. Jesus Christ, den här blir dyr. Vi kör en sån season och avslutningsvis en, jag tror inte vi har råd med Blue Shift också, men nej det hade vi inte. Vi kör sån, boom, 515, let's go, boom. Låt oss smattra in feta vinster, låt oss vinna någonting bra. 50, boom, vi får
Fosfor, fuck, okej. Okay. Delta, please, 110. Big one, big one, big one, big one, big one! Va? Oh my god, what the fuck? Ey, vad lag! Boys, vad hände? Yo, 1,2k, vad händer? Bro! What the fuck? Oh my god, okej, we're chilling. Holy fucking shit. 1,5k. Boys, den där AK:n var nog det mest legit jag någonsin varit med om. Vad är det som händer? Sidan laggar upp och vi får en AK-case av den. 1,2k lite snabbt. Let's fucking go. Vi vinner precis 1,5k. Let's fucking go, boys. En fucking... Vi vinner tillbaka där vi torskar och vi får 500 plus, vilket är nice som in i helvete. Plus att jag tror vi till och med har mer, 1,6k. Let's go, boys. Holy fucking shit, vilken avslutning. Boys and Grease, tack så fan för att kolla på dagens video. Glöm inte av att ange min promokod svenskdrama när du spelar på sidan för att claima din gratis case. Och vill du spela på sidan och få 10% deposit bonus, ange då svenskdrama och aktivera den. När du lägger in via kryptovaluta så får du 5% extra på din insättning. Cisco skins, kryptovaluta, allt det där. Glöm inte av att likea, kommentera, så hörs vi i nästa video. Tack så mycket för att du kollat, ha det fint, tjo.